tyckte var bäst med den här föreläsningen var att jag började fundera själv på vad jag vill göra med mitt liv och så. Det gav mig en tankeställning om kanske att man borde utmana sig själv i livet. Jag fick verkligen mod att göra saker som jag vill göra. Ska jag köra? Jag heter då Johannes Hansen och är 27 år gammal. Jag hade en föreläsning alldeles nyss här. Nej, det hade jag inte. Jag hade en inspirationsshow. De tankarna jag har efteråt är... Jag blev överväldigad av vilken respons det var. Flera stycken kom ju fram och sa det. Jag vet att jag måste ta för mig mer, att jag måste ta de här stegen nu. Många av oss vet precis vad vi behöver göra, men vi behöver någon som får oss att... Att börja tänka på rädsla på ett nytt sätt, att vi alla har dem, att det är mänskligt, men att livet handlar om att göra det ändå. Känna den där rädslan och kliva utanför våra trygghetszoner. Det var grymt, sjukt härligt. Jag är varm i bröstet och hjärtat.